Jag fick ett samtal jag var tvungen att ta, då dog tydligen filmen. Flyttade mig också, la på en fet extra mask. Där stod vi innan ju. Flytta mig in lite grann in i den här viken här, va? Ser vi? Ligger vi? Där, va? Där. Får jag se. Kör vi en stund till med metet här. Nej, riktigt. Nu är det riktigt stilt igen. Nu är det lugnt. Jag har inte sett ett vak på en bra stund. Men här emellan, mellan de här bryggorna och så bort här, är ju bra. Det är ju med abborre då, va? Det är inte alls dumt. Kolla sen. Som sagt var, jag brukar aldrig kolla på filmerna så i efterhand, utan men jag ska kolla om det här flötet, om det syns överhuvudtaget, och köpa en sån här röd boll annars. En sån här orange flöte. Som är övertydligt. Eller någonting som syns mer. Nej, inga hugg på metet heller. Och nu är det två maskar på. Den ena sista jag la på, den är riktigt fet där. Nej, gå trögt. Gå trögt. Helt orört. Vakare där borta lite granna. Kan dra däråt.
ja. Och att den där snodde sig för mycket nu. Här ute. Inte ett enda tecken på att någon är intresserad där under. Ganska oförskämt, för jag kommer jag hit och bjuder dem på godaste maskarna och ingen är intresserad. Helt otroligt. Kan ju testa en annan grej. In här, som jag yrar så mycket om att abborrarna står, kan ju faktiskt höja det lite, va? Eller sänka flötet. Nej, den var inte snodd. Den ser bra ut fortfarande. Vi kan sänka hela apparaturen här lite. Och vi får ett helt annat fiske. På bara en 'Man kan få ner dem där någonstans, va? Kolla. Nu snackar vi. Halvmeter någonting. Inte alls på djupet på något sätt, va? Utan i och för sig, det blir ju grundare här. Men här skulle man ju nästan bara kunna släppa ner här vid bryggan så här. Och se om de verkligen kan motstå de här maskarna. Och det blir ju ganska grundnära. Men vi ska inte dra den rakt ner där, tänker jag, precis, kanske lite utanför. Där borta. Det var inte alls dumt. Det var precis där jag menar. Nu landade vi här ute. Så det förvånar mig verkligen om inte abborrarna står där och blir nyfikna. Och helst gärna innan jag fryser ihjäl. Du
Nu vill man bara se flötet bara. Tjoff, tjoff. Nej, helt. Det var några små vak här nyss var det. Men inte alls. Någon större aktivitet. Där borta är vi. Där. Jag har aldrig varit med om faktiskt så ointresserade. Alltså de brukar vara framme, även om man inte lyckas så kroka dem. Så med mete och mask så är de ju alltid framme och nafsar och så att det blir lite liv på flötet, va? Tjoff, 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 lite grann så här. Då. Men inte en tillstymmelse till rörelse på flötet. Helt otroligt. Aldrig varit med om det, tror jag. Aldrig. Verkligen trögt. Verkligen. Bästa termosen. Jag har haft i alla år den här. Med sån tryckpip där på. Den håller, alltså den helt grym. Det har ju hänt man har glömt den i bilen och så kommit på morgonen dagen efter och känt på kaffet. Drickbart. Åh. Men det här fattar jag inte alls. Det här måste ni förklara för mig. För det är ju inte det att det inte står fisk här. Men att det är så sekt alltså. Att dundermaskarna inte ens lockar nyfikna abborrar. Att pilla på det. Helt ointresserade. De alla har ätit och göttat sig hela sommaren. Så att de tycker att de tar lite semester nu. Från käkandet. De är inte alls intresserade. Och då börjar man ju tänka. Fan. Skulle jag åka till Viskan istället? Alltså inte ens att få i sig varmt kaffe. Värmer kroppen någonting. Köpa en sån där overall alltså. Helt klart. Ha i bilen och så bara dra på sig den. Nej, den där pastan, den vet jag inte. Den hade ju åkt av, eller ja. Nej, den tror jag inte mycket på. Jag vet inte, fiskar ni med sån där fakebete eller vad ska jag säga, sån pasta?
paste. Det finns ju räka, krabba, vitlök. Jag vet inte. Jag kan inte säga att jag kan så mycket om den heller för den delen, men nej, jag tyckte den var alldeles för porös. Det är svårt att ha den fast på kroken till och med. Då är det ju ingen idé. Ja, man gör små pyttesmå kulor på minsta kroken och kör men bara sätter den på där. Jag vet inte. Kommer dimma, mitt inne i dimman här är vi. Det syns inte, men ser ni det? Vad grumligt det blev luften här. Nu ringer det på min telefon, säger jag. Karlskoga, Degerfors. Jag känner ingen där uppe. Tror jag hoppar det. Nej, får vi veva hem det här. Annars så har vi hela linan inne i böset här, tror jag. Nu måste vi testa någon annan. Nu har den fått chansen där borta. Kan inte förstå det. Är det helt orört fortfarande? Maskarna. Jajamän. Kolla vad det bjuds. Bjuder på värsta. Det är bara att åka fram och käka. Helt otroligt. Jag kommer inte över det alltså. Helt otroligt. Brukar ju vara framme och sno masken. Det är ju det vanliga. Vi drar bara rakt ut då. Men då ser man i alla fall att då har det inte känts helt meningslöst. För då har man ju liksom, då är det ju liv. Då händer det ju någonting. Ja, fan, de tog masken. Ja, men det finns fisk och de är intresserade. Det här fattar jag inte överhuvudtaget. Jag har ju stått över en timme i alla fall, snart. Gått på djupet. Och nu lite högre upp nu då. Jag tror fisken, den kan stå och den rör sig på olika djup. Alltså, du såg ju de regnbågen här borta innan. Den är uppe och den vakade och hade sig och den skuttade omkring i luften och hade sig. Jag har ju två feta maskar på mig. Helt otroligt. Ja, vi kan ju gå till nästa brygga i och för sig. Vi kan ju köra runt lite grann. Men just det, jag har ju bilen på den här sidan nu. Ja. Inte gå. Jag ser jag slö, så jag orkar inte gå runt alltihopa. Då får man göra en specialare i så fall. En dag. Jag tror vi har gjort det någon gång. Gick la runt rätt ordentligt på någon av filmerna. Och testade både lilla glasögonsjön där borta.
Jag brukar ju annars säga att den här sjön är ju den som nu i sommar i alla fall som jag upplevt var mest liv i. Sett regnbåge dra förbi och liksom fått abborre och grejer liksom och så. Mest liv i den här sjön. Men helt, det är riktigt sekt alltså. Nu är det att skärmen har släckts ner så jag tror inte ni... Det är tveksamt om ni ser detta eller liksom ser, men om ni är med fortfarande. Batteriet håller på att sina. Men det var, jag gjorde ett försök med kastmetet här i alla fall lite grann. Säkert inte den perfekta tekniken på varken utrustning eller utövare. Men masken kan jag säga är det garanterat inget fel på. Den var de fetaste jag hittade hemma. Jag tog ett gäng där va. Men vi får se. Om vi kan... Alltså det är ju ganska spännande ändå. Med mete. Men. Det förutsätter en sak tycker jag. Det är att man vill få lite bekräftelse. På att... Det är någonting som är på och nafsar och så här va. Då kan jag stå en hel dag och bara meta, kastmeta eller någonting. Och sen försöka och kroka dem. Men när man ser att masken är helt orörd. De har inte ens varit där och försökt. Nej. Men vi får ta nya tag. Fan, det är ingen idé att lipa över detta. Det är bara att köra på ju.